Jag trivs jättebra här på Holmar och har bott här sedan 1999. Det är grönt och fint runt omkring så jag trivs jättebra. Det som händer nu det är väl lite jobbigt kan jag tycka. Alltså just att det är en arbetsplats när det gäller barnen som då kan komma till skada kanske. Men sen när det väl är färdigt så kommer det bli jättebra. Jag vill att Holma ska vara en plats där man vill bo, att man trivs, att man känner sig trygg. Att det blir Malmös världsmetropol. Man kan utgå från Holma till de, de olika ställen. I och med att vi har tåget så nära så är det nog det, det bästa stället att bo på, faktiskt, det är Holma.